Brasilien som i all säkerhet mönstrade ett av sina bästa lag genom alla tider. En fotbollsälskande nation som äntligen vann det främsta av alla priser, VM-bucklan Coupe Jules Rimet. 5-2 mot Sverige i finalen. Här tränar brassarna på Råsunda och bland etablerade namn som Zagallo Vava, Didi, Hjalmar Nilton Santos fanns en yngling på 17 år, Edson Arantes do Nascimento, Pelé, som skulle bli världens största fotbollsspelare.